Hej och välkommen till den här presentationen som ingår i serien om revolutionernas tid. Och vi är nu framme vid den förmodligen mest kända av de politiska revolutionerna under sent 1700-tal, nämligen den franska revolutionen. I den här presentationen kommer jag att gå igenom orsakerna och lite av händelseförloppet under det som man brukar se som revolutionen. Sen hänger den franska revolutionen väldigt mycket ihop med det som händer direkt efteråt när man brukar prata om Napoleontiden. Och det kommer jag ta upp i en särskild föreläsning. Men vi ska ta tag i den franska revolutionen. Och då tänker jag att vi börjar här vid en av de mest kända händelserna som brukar få markera starten på den här franska revolutionen, nämligen stormningen av Bastiljen. Det här hände år 1789, den 14 juli. Och den här händelsen, den innebär att uppretade människor i Paris anfaller Bastiljen som alltså var en fästning i Paris. Den användes vid den här tiden framförallt som fängelse. Och när människorna i Paris anfaller fästningen så erövrar de den och dödar de kungliga soldaterna som höll den här fästningen. Och då kan man ju fundera på varför? Varför är det här viktigt överhuvudtaget? Varför händer det? Och så vidare. Och eh, direkta svar på det, det är att Bastiljen var en symbol för kungens makt i Frankrike. Och precis vid den här tiden då, den 14 juli 1789, så höll kungen på att tappa kontrollen över vad som hände i Frankrike. Och det var många som misstänkte att han skulle använda vapenmakt mot befolkningen. Det hade börjat röra på sig i hela Frankrike. Och den här stormningen av Bastiljen blir då ur folkets perspektiv att de slår till först innan kungen på något sätt skulle kunna tänkas skicka soldater mot Paris för att slå ner ett kommande uppror eller så. Och genom att ta bastiljen en tanke med det som upprorsmakarna hade var ju också att lägga beslag på vapenförråd så att de skulle kunna försvara sig ifall kungens soldater kom. Och stormningen av bastiljen är då viktig i fransk historia, firas ofta som liksom, ja, 14 juli i Frankrikes nationaldag. Just för att det är en en symbolisk handling i det som man brukar kalla för den franska revolutionen. Som alltså går ut på att Frankrike går från kungligt envälde till någonting annat. I alla fall ett kort tag. Men vad är det då som händer i större drag? Ja! Vi ska gå in på orsakerna till revolution i Frankrike. Och de går att sammanfatta på det här sättet. Det fanns ett motstånd mot det sätt på vilket Frankrike styrdes, alltså enväldig monarki. Det fanns motstånd mot ståndssamhället. Det traditionella samhälle som fortfarande gällde i Frankrike och för övrigt i större delen av Europa. Det fanns också en föregångare och förebild i form av den amerikanska revolutionen. Det fanns också problem i Frankrike som var följder av den pågående stormaktskampen mellan Frankrike och Storbritannien. Och slutligen så blir det missväxt med hot om svält i Frankrike. Allt det här samverkar för att leda fram till en omvälvning, en revolution av det franska samhället i slutet av 1700-talet. Jag vill bara här peka på att flera av de här orsakerna också hänger ihop med den här idémässiga förändringen, den naturvetenskapliga revolutionen och och upplysningen och det är ju förstås de tre första här som alla på något sätt kan sägas vara inspirerade av upplysningen. Men jag ska gå in på var och en av de här lite mer för att försöka förklara dem lite tydligare och då kan vi börja med enväldet. Grunden i ett envälde var att man hade en kung som åtminstone i teorin hade all makt. Och den här makten ansåg man var given av Gud. Det här var ett system som hade utvecklats i Europa väldigt mycket under 1600-talet. Det gick tillbaka på äldre föreställningar om kungens roll i samhället. Men enväldet med liksom en faktisk envåldshärskare på det här sättet blev möjlig först med den utveckling av samhället som skedde under 1500-1600-talet med starkare centralmakt, bättre sätt att kunna kontrollera och beskatta befolkningen. Och det är just den specifika formen då som brukar kallas för enväldet. Det här gällde i Frankrike, det gällde i flera andra länder. Sverige hade vid den här tiden ett enväldigt kungavälde under Gustav III till exempel. Så det här var inte unikt, man kan snarare säga att det var ganska typiskt för Europa på den här tiden. Vid den här tiden, slutet av 1700-talet, så, ja. Det är ju det som alltid blir en grej med om man har en person i toppen. Då blir att säga, hela styret ganska beroende av den här enda personen. Och det kanske är en väldigt duglig och kompetent person. Då kanske ett sånt här system kan funka någorlunda bra beroende på hur man ser det. Men om det är en person som inte är så himla kompetent. Då fungerar ett envåldssystem ganska dåligt. Och kungen av Frankrike vid den här tiden är Ludvig den sextonde. Man kan säga mycket om honom, men sammantaget kan man säga att han var en relativt svag kung. Behöver inte nödvändigtvis ha att göra med att han var dum eller något sådant. Men han var inte så superintresserad av makten och att vara liksom någon slags aktiv politiker och så. Han hade ingen större, större talang för politik och hade ganska svårt att få politiska framgångar för att på så sätt göra sig populär bland folk. Eh, han hade ju också en hustru som blev viktig i sammanhanget. Det var Marie Antoinette som vi ser på den nedre bilden här. Eh, och hon hade en ganska knepig roll för hon var, hon var från Österrike som var en av Frankrikes arvfiender vid den här tiden. Så hon var ganska illa omtyckt av den egna befolkningen. Eh, och hon lyckades väl inte hantera det där så jättebra får man säga efterklokt. Eh, det kanske inte var så himla lätt för henne att hantera. Men någonting som hon blir känd för är en del ganska skandalösa fester och tillställningar och sådär. Som kommer att dra till sig uppmärksamhet och ge henne ett ganska dåligt rykte hos det franska folket. Som ju då redan från början var ganska negativt inställda till henne. Men på det hela taget kan man säga då att en, en drottning som hade betett sig annorlunda hade kanske kunnat liksom staga upp och öka förtroendet för kungen. Men så har vi inte i det här fallet utan vi har två personer som i toppen som båda, ja, åtminstone får man säga i efterhand, inte lyckas så bra med att göra sig populära hos folket. Och det här är naturligtvis en dålig utgångspunkt. Det blir ju heller inte bättre av att det finns alternativa idéer om hur man kan Eh, organisera samhället. Och här har vi ju förstås upplysningen då. Som kommer med alternativa idéer. Upplysningstänkare ifrågasätter den här idén att en person kan ha makt av Gud. Den föreslår istället att man kanske har makt av folket. och Folk ska ha någon slags inflytande. Även om en del upplysningstänkare inte går så långt så är många upplysningstänkare inne på att makten behöver delas upp. Den så kallade maktdelningsläran. Det är inte bra att ha en enda person med all makt i toppen. Och det här innebär alltså att det finns alternativa idéer i omlopp i samhället som människor kan prata om och diskutera. Och därmed när det här enväldet funkar riktigt dåligt då kan man säga hmm, ska vi kanske testa en sån här alternativ idé istället. Sen har vi det här med ståndssamhället. Och det här är ju alltså ett samhällssystem som utvecklades i Europa på medeltiden. Och eh, det är lite komplicerat, ganska ofta så, så beskrivs det här också helt och hållet utifrån hur det var på medeltiden. Men det hade naturligtvis förändrats. Medeltiden är kanske liksom, ja, höjdpunkten för det är 11-1200-talet och nu på 1700-talet. Det hade faktiskt inte stått still i 500 år utan det hade förändrats. Men för att förstå vad som blev problemen och varför det här ståndssamhället knakade så behöver vi förstå hur det var uppbyggt. Och den här bilden från medeltiden sammanfattar ganska bra grundtanken i ståndsamhället. För här har vi en illustration av de tre så kallade stånden. Och det var då präster, som var de som skulle sköta kontakten med Gud och tolka vad Gud ville, se till att samhället följde Guds väg och att man inte bröt mot det gudomliga. Sen har vi adeln, deras ursprungsfunktion var att sköta krigandet och symbolen för adeln från medeltiden är ju förstås riddaren. Resten av folket, det var de som arbetade och den huvudsakliga arbetsuppgiften under medeltiden det var ju jordbruk, att sköta om matproduktionen. Så därför brukar man lite grovt och generaliserande kalla dem för bönder. Och i det medeltida ståndssamhället så ingick att de här var inte jämställda på något sätt. Två av de här samhällsgrupperna var liksom överlägsna och det var förstås präster och adel som fick massa fördelar i det här systemet. Framförallt så var de så kallat frälse vilket betyder att de betalade inte skatt. Eh, Idén var att det de gjorde var så viktiga samhällsfunktioner så de behövde inte betala skatt. Man kan ju tycka att det är en rätt viktig samhällsfunktion att skaffa mat så att alla kan äta också. Men så var inte tänkandet, utan det här var det centralt att försvara riket och se till att riket följde Guds vägar och det andra, det, ja, det var också viktigt men inte lika viktigt och därför var ju då alla som inte var adel eller präster, de var ofrälse, de betalade skatt. Och... Nej, man kan ju påpeka här också att det här var inte någon liksom tredelning, att en tredjedel av människorna i ett land var präster och en tredjedel var adel och en tredjedel var bönder. Utan den överväldigande majoriteten var ju bönder förstås. Medan adel och präster, ja det här varierar från land till land, men de kanske uppgick till en ja, procent av befolkningen tillsammans. Eller kanske möjligen två procent beroende på i vilket land vi är och så. Men, ja, så det var alltså en väldig samhällselit, de här adeln och prästerna. Eh, hur kommer då kungen in i det här? Eh, för någonstans ska det finnas en kung i det här systemet och det visar inte den här bilden så här kommer lite andra bilder. Eh, här har vi ett försök att åskådliggöra hur det här fungerade, den så kallade feodala eh, eh, pyramiden. Där vi har kungen representeras av kronan i toppen här. Det är kungen som i, åtminstone i teorin styr över hela riket. Och sen har vi liksom en hierarki här med närmast kungen finns då den här adeln. Som är rika och är mäktiga män som styr jordområden och som hjälper kungen genom att vara rådgivare men också genom att ställa upp med soldater för kungen när det blir krig. Och det fanns olika skikt bland de här. Bland adeln, sådana som var högadel och sådana som var lågadel. Men de hade alla det gemensamt att de var befriade från skatt. Basen i den här pyramiden utgjordes då av folket, bönderna. Och det var ju de då som skaffade mat och överhuvudtaget bidrog med någon form av produktion. Det var ju inte adens uppgift, de var krigare. Det här innebar att i det här systemet så flyttades pengar genom beskattning uppåt i systemet till kungen. Kungen beskattade bönderna som betalade skatt uppåt i systemet och det var ofta då adens roll att samla in skatten och så la de på lite egna extra skatter och sådana saker. För det hade de rätt till att göra för att få pengar från bönderna. Äh. Så här brukar man ganska ofta beskriva det medeltida ståndssamhället. Nu kan man ju undra, ja men här ser vi två avstånden, vi ser absolut adeln och vi ser absolut bönderna. Vad sjutton tog de där prästerna vägen? Och för att förstå deras roll under medeltiden så behöver man egentligen en annan pyramid. För den här pyramiden den gällde i ett land, till exempel i Frankrike. Sen under medeltiden så fanns också den andra samhällspyramiden med påven i toppen. Och då hade påven prästerskapet som sina underlydande och bönderna allra längst ner. Och så tog påven ut skatt, både så kallad kyrkoskatt som han tog utifrån det här systemet som då betalades upp via prästerna ända upp till påven som ju satt i Rom och även så fick påven pengar från kungar och så och den här pyramiden var på många sätt ännu mäktigare än en kungspyramid för påvens styrde över hela Europa och hade en andliga makten. Så där samlades jättemycket pengar. Det här är förstås någonting som då börjar gå sönder en del i samband med reformationen när många länder slutar vara katolska och slutar följa påven. Då tappar påven en del av den här makten. Och även i de länder som fortsatt är katolska så börjar man förändra hur samhället fungerar och ge kungen en mer framskjuten position. Frankrike är ju ett katolskt land huvudsakligen än idag och de moderniserar det här systemet under 15, 16, 1700-talet. Och ett skäl till det är just sådana här religiösa stridigheter som leder till reformationen och olika typer av kyrkor. Men det är också så att i slutet av medeltiden och under 1500-talet så tillkommer en ny samhällsklass som inte riktigt passar in i den här traditionella bilden av hur samhället skulle fungera. Och det är de så kallade borgarna. Här har jag tagit en illustration av en lite typisk borgare, en handelsman. Det här var de som räknades som borgare, egentligen var grunden att man, var, att man bodde i en stad. Men för att det räknas som en fullvärdig medborgare i en stad under senmedeltiden och framåt så behövde man ha en sysselsättning. Man behövde antingen vara hantverkare eller handelsman. Och de här som då bor i städer, de blir väldigt ekonomiskt viktiga. De håller på med hantverk och utvecklar bättre varor men de håller också på att reser runt och handlar. De här är tidiga kapitalister. En grundidé i att tjäna pengar på någonting är att ta någonting som produceras billigt på en plats och flytta det till en annan plats där det inte är billigt och då kan man sälja de här varorna dyrt. Och det här blir handelsmännen väldigt duktiga på. De kan tjäna väldigt mycket pengar. Frågan är vad 17 ska de passa in i det feodala systemet? Vilket stånd hör de till egentligen? Ja, det är lite oklart. Och man kan säga att de här två medeltida samhällspyramiderna under 15-1600-talet så kommer de liksom att slås ihop på olika sätt och försöka integrera de här borgarna i systemet så att eh, samhällsstrukturen ska hålla. Och slår man ihop de här och slänger in borgarna då får man något som ser ut som så här. Eh, påven har inte längre en lika framskjuten roll utan det är kungen. Och så har vi ett toppskikt här där vi har adeln och prästerna. Precis som förut är de skattebefriade. Den stora skillnaden här är att prästerna i mindre grad är, står direkt under påven utan de blir mer kungliga statstjänstemän. Även i länder som då fortsatt var katolska som Frankrike så sker det här i viss utsträckning. Att det här prästerskapet mer och mer knyts till kungen och kungens makt. Och så har vi ett bottenskikt med de som faktiskt gör någonting, skapar någonting. Här har, alltså den här borgarklassen som inte var särskilt många, de slås ihop med bönderna. I alla fall är det så i Frankrike, de blir ett bottenskikt. De räknas som ofrälse och ska betala skatt, precis som bönderna. Det här ser lite olika ut på olika håll. I Sverige till exempel så blir borgarna ett eget stånd. Kanske kan förklara delvis i alla fall varför det inte blir en motsvarande samhällsrevolution i Sverige. Men i Frankrike så är borgare och bönder ihopslagna i det då som kallas för det tredje ståndet. Och då kan man ju tänka att jaha, ja men det här ståndssamhället hade ju då anpassats och utvecklats så det kanske var okej då. Men problemet med det här är att de här borgarna, de var ju duktiga på att tjäna pengar. De tjänar ganska mycket pengar, särskilt när erövringen av Amerika kommer igång så blir, får vi ett antal handelsmän som kan tjäna jättemycket pengar på det här. Eh, och när vi kommer till 1700-talet så är det som så att de här handelsmännen, de är väldigt rika. De kan ofta vara mycket rikare än en del adelsmän. Men de har inte fler rättigheter på något sätt. Utan de räknas in i samma skikt som, som de tycker då, lite så här bönder som inte kan nå någonting. Och det är ganska mycket inom just den här borgarklassen, de har rikedomen att bilda sig, låta sina barn gå utbildning och sådana saker. De, har, de kan läsa och skriva och kan ta del av upplysningsidéerna. Ganska mycket blir de den drivande kraften bakom upplysningen, att vilja förändra systemet. Och de tycker att det är en väldig orättvisa att den här, de här gamla adeln och prästerna ska sitta på alla privilegier i samhället. De får alla fördelar och de här borgarna de tycker att men det är ju vi som liksom driver samhället, det är vi som ser till att kungen har några pengar att jobba med överhuvudtaget. Det här är orättvist. Och det här eh, är Någonting då som fler och fler ser som ohållbart, att man ska behålla de här gamla skillnaderna mellan människor som ståndssamhället stod för. Där har vi problemet med ståndssamhället vid den här tiden. Sen har vi då maktpolitiken i Europa. Det finns naturligtvis en massa makter i Europa vid den här tiden. Kartan visar de viktigaste av dem. De som var dominerande under 1700-talet var Storbritannien och Frankrike. Och eh, Europas 1700-talshistoria i väldigt generella ordalag kan beskrivas som en nästan ständigt pågående maktkamp mellan de här. De kämpar om politisk makt men de kämpar också om ekonomisk makt, det vill säga rikedomar i kolonierna. Och så är det också naturligtvis en prestigefråga att vara den som är högsta hönset och styr och ställer mest. Och under 1700-talet så sprider sig de här stormaktstriderna mellan Storbritannien och Frankrike till de europeiska kolonierna i Amerika och Indien som både Storbritannien och Frankrike hade kolonier eller handelsstationer i. Och för att göra en väldigt lång och invecklad politisk historia väldigt kort så kan man säga att under 1700-talet så var det vanliga resultatet av de här striderna att Storbritannien brukade vinna och bli mer och mer dominerande. Ett skäl till det här är delvis att Storbritannien börjar genomgå en industrialisering ungefär i mitten av 1700-talet, vilket gör att de kan konkurrera ut Frankrike. De här krigen kostar förstås en massa pengar, särskilt om man förlorar dem och inte har så mycket att visa upp för folket efteråt. Och det här leder till omfattande ekonomiska problem för Frankrike. De här krigen går inget bra men de kostar en massa pengar och dessutom så leder det här, de här konflikterna med Storbritannien att Frankrike konkurreras ut från olika marknader i exempelvis Nordamerika. Där de kastas ut i mitten av 1700-talet och nästan inte har någonting kvar. Det här blir ju då någonting som borgarna, handelsmännen som tjänat massor av pengar, de blir ganska sura på eh, politiken att det går så här dåligt för Frankrike och tycker att ja men nu måste vi ha liksom en, något styre som prioriterar att skydda handeln och så. Så det här är ytterligare någonting som gör borgarklassen sur. Här har vi då den amerikanska revolutionen som går igenom mer i detalj i en separat presentation. Kort påminnelse och repetition här, Där handlar det handlar om att de Engelska kolonierna i Amerika gör uppror mot Storbritannien med start 1776. Och de vinner ju mot Storbritannien och blir självständiga. Och det här görs då med franskt stöd. Återigen kan vi ana den här stormaktskonflikten mellan Storbritannien och Frankrike i bakgrunden här. Och följden av det blir ju att Staten USA bildas. Och då kan man fråga, ja ja visst, men vad har det här med Frankrike och den franska revolutionen att göra? Ja, alltså även om det här kriget är en framgång för USA och på så sätt kan man säga att det är på sätt och vis en framgång för Frankrike. De lyckas skada Storbritannien. Bra jobbat. Men det är ingen Liksom stor vinst för Frankrike som stat så utan kriget kostar väldigt mycket drar väldigt mycket franska resurser så när kriget är slut då har de inga pengar i statskassan och det här kommer få stor betydelse man kan också peka på upplysningskopplingen här USA bildas och får sin grundlag med inspiration från upplysningen och blir ju en republik och så. Och en sak som kommer att spela en viss roll, svårt att mäta hur stor roll det spelar, men när så småningom då det blir revolution i Frankrike, då finns det alltså ett gäng franska soldater, veteraner från kriget i Amerika, som har varit med och sett med egna ögon att de här amerikanerna, de kunde ju minsann skapa en republik utifrån upplysningsidéer. Ha, om de kan göra det så kanske vi kan göra det också. Och hur mycket det där spelar roll är svårt att mäta förstås, men det är inte utan betydelse. Det finns en direkt länk här, en direkt inspiration från USA till Frankrike. Och sen har vi det som är så att säga den utlösande faktorn i detta. För allt det här var ju sånt som man skulle kunna säga det gällde under flera år fram och tillbaka. Vad är det som gör att det här liksom kommer till sin spets just 1788-89? Jo, det är missväxt. Det blir missväxt i Frankrike. Och det är ingen bra grej, missväxt, det vill säga skörden slår fel. I ett jordbruksbaserat samhälle är det katastrof. Det är fortfarande allvarligt i industriella samhällen, men i ett jordbruksbaserat, ett agerat samhälle här bygger hela matproduktionen totalt på det här jordbruket. Och så funkar inte det. Det blir för kallt eller för varmt eller för torrt eller någonting. Och det gör att skörden slår fel, man får mycket mindre mat än vad man hade hoppats. Det är väldigt, väldigt allvarligt för det här kan ju leda till att människor inte får ordentligt med mat. Och om människor inte får ordentligt med mat, det vill säga de riskerar att svälta, då kan människor vara beredda att göra väldigt mycket för att försöka ändra på det. Jag menar, om, om risken är att, ja, på grund av att det inte finns mat så kanske jag och min familj dör. Jag har inte jättemycket att förlora då. Det här var ju naturligtvis kungar och härskare vid den här tiden högst medvetna om. Men problemet för Frankrike när den här missväxten sker, det är ju att de har inga pengar. De har bränt alla pengar på krig. För annars var ju standardproceduren det man gjorde när man drabbades av missväxt. Så då, då vände sig kungen till grannländer och kollade läget med dem. Och såg, ja, finns det, har, har, har ni en okej skörd, har ni överskott, då kan vi kanske köpa mat från er. Och så handlade man och så köpte man mat och så såg man till att folk fick mat och då kom man igenom den här krisen. Men det här kan inte Frankrike göra vid den här tiden 1788 89 för de har inga pengar. De har bränt alla pengar på krig. Så kungen kan inte göra det som man normalt skulle göra. Det här är det som leder till att kungen säger att vi behöver en skattereform. Vi måste försöka få fler människor att betala skatt. Det går rimligen inte att pressa ut mer skatt av bönderna. Och för att kunna göra en skattereform, kungen var ju enväldig, han hade nästan all makt, men att kunna att göra en skattereform, då var han tvungen att kalla in riksdagen. Där gick en gräns. Så han blev tvungen att sammankalla en fransk riksdag, där de olika stånden skulle mötas. Det här hade inte skett vid det här tillfället på 175 år. Men sommaren 1789 ska då den franska riksdagen mötas för att lösa den här krisen. Här kan vi också kort återkomma till kungahusets roll och här tänker jag då framförallt lyfta upp drottningen Marie Antoinette. För det är särskilt här som kritiken mot henne kommer till sin spets, därför att hon fortsätter ha sådana här överdådiga fester och sånt. Eh, vilket sticker i ögonen på folket som tycker att eh, ja, hon slösar liksom med medel. När folket går på gränsen till svält då har hon stora fester. Jag vill ju bara kort lyfta fram att jag tycker Marie Antoinette kan försvaras här därför att hon egentligen gjorde det som förväntades av en drottning vid den här tiden nämligen visa upp en lyxig sida utåt gentemot Frankrikes alla fiender. Hade hon dragit igen på det här då hade det kanske kunnat uppfattas av fientliga grannländer som att Frankrike är svagt. Det är fortfarande inte en, liksom, att det är nödvändigtvis ursäktar vad hon gjorde men det är en förklaring av varför hon fortsatte med de här festerna. Det var ett politiskt budskap till omvärlden att det är ingen fara med Frankrike, det är lugnt, vi klarar oss. Och det nog, var nog ingen jätteenkel sits att vara i. Men... Sammantaget allt detta, den här missväxten, och svälthotet leder till att människor är beredda att ja, gör, genomdriva förändring. Och det är vid den här tiden då som tredje ståndet, alltså borgarna framförallt, bönderna ingick ju lite i det, börjar liksom säga att nu, måste, nu när vi ändå ska sammankalla riksdagen, nu måste vi ändra på saker på riktigt. Och den här propagandabilden från 1789 visar ju då just detta hur adeln och prästerna som står upp här blir rädda när tredje ståndet som bundits av kedjor reser sig och fingrar efter vapen. Vi är framme vid själva revolutionen. Och själva revolutionen består egentligen av några olika delar. Det viktiga rent formella här är detta med riksdagen som sammankallas och möts. Men det som händer när riksdagen möts är att representanterna för tredje ståndet de säger att vi tänker inte följa den här gamla ståndsriksdagen utan vi bildar en ny församling som ska representera folket. Och det här blir då känt som nationalförsamlingen. Och delar av både, både prästerståndet och adelståndet går med i den här nationalförsamlingen när de inser vartåt det är på väg. Den som inte gillar det här det är ju kungen, Ludvig. För det här innebär när nationalförsamlingen bildas och de säger nu ska vi skapa en grundlag för Frankrike om hur landet ska styras och så ska vi komma till rätta med alla de ekonomiska problemen. Det här blir ju kungen inte glad över och han börjar ja, göra en del hotfulla truppförflyttningar och så. Och det är i det här sammanhanget med nationalförsamlingen Kungen som funderar på en reaktion men inte riktigt är så snabbt aktiv. Det är i det sammanhanget som vi får stormningen av Bastiljen. Strider mellan eh, folkuppbåd och kungliga styrkor. Där vi också kan se hur kungliga soldater helt enkelt vägrar skjuta på befolkningen, byter sida, går med i revolutionen. Kungen kan inte lita på sin egen krigsmakt längre och backar undan för en konfrontation och får gå med på att nationalförsamlingen nu styr Frankrike. Därmed har Frankrike förvandlats från ett envälde till en så kallad konstitutionell monarki. Kungen sitter kvar vid makten men hans makt är begränsad av nationalförsamlingen som skriver en grundlag om medborgarens rättigheter. Äh, här kanske vår historia skulle kunna vara slut men det är den inte för det här fortsätter med Olika manövrer, kungen försöker på olika sätt återvinna makt och i nationalförsamlingen finns många olika viljor som kämpar fram och tillbaka under de närmaste åren om hur Frankrike egentligen ska styras och i vilken riktning Frankrike ska gå. Och inte minst då därför att kungen försöker motarbeta nationalförsamlingen så blir stämningen snart mer, mer och mer konfliktartad och vi får en radikaliseringsprocess. De mer extrema inom revolutionen och i nationalförsamlingen säger att ja, de upptäcker att kungen helt enkelt har, har brevväxling med andra makter om att få hjälp. och och då menar de att enda sättet att säkra vår revolution i Frankrike säkra de rättigheter som människor har fått där vi har avskaffat det gamla ståndsamhället, det är att vi måste helt enkelt kriga ner de här gamla kungarikena runt omkring oss vi måste sprida revolutionens idéer till grannländerna det är enda sättet att skydda revolutionen och det här leder till att det var ju så vid den här tiden att från början när det blir revolution i Frankrike så blir ju Frankrikes grannländer, de är första, haha, franska kungen har problem, haha, vad roligt, tycker de. Men när nationalförsamlingen då skapar en grundlag om att alla människor har sådana här rättigheter, vi ska inte ha ett ståndsamhälle längre de börjar prata om att sprida revolutionens idéer utanför Frankrike då blir liksom grannländernas kungar de blir ganska oroliga uh, tänk om de där idéerna kommer till oss och att, liksom någon slags idé om att människor ska ha rättigheter det här tycker vi inte om så det blir mer och mer hotfull stämning mellan det revolutionära Frankrike och grannländerna och till slut då 1792 så blir det krig mellan den franska, eh, vad heter det, det revolutionära Frankrike och Europas kungariken. Framförallt Österrike, den tyska staten Preussen och Storbritannien. I början av det här kriget så går det ganska dåligt för Frankrike. Eh, det, går, det är inte helt katastrofalt men det går ganska dåligt och det har delvis att göra med att de har många som var ledande militärer i den franska armén, hade helt enkelt flytt från landet när det blev revolution. För de tillhörde adeln. Och därför är den franska armén ganska otränad, det går dåligt för dem och de fientliga styrkorna hotar huvudstaden Paris då utser nationalförsamlingen en diktator och det är den här mannen, Maximilien de Robespierre som blir ledande för att han får egentligen fullmakt från nationalförsamlingen gör det som krävs för att rädda Frankrike och rädda vår revolution. Och det gör Robespierre. Han genomdriver då, han behöver inte liksom få igenom det här i nationalförsamlingen med röstning och sånt utan han har fått en diktatorisk makt att genomdriva de lagar som behövs för att rädda Frankrike. Och då gör han det. Han genomdriver då framförallt värnplikt, att alla franska män ska slåss för landet. Han genomdriver också en centralstyrd ekonomi för att helt enkelt få slut på missväxten, problemet med att folk har ont om mat. Ännu fram till 1792 så höll sig den här jobbiga matsituationen i sig och Robespierre går då helt enkelt in och säger att nu så använder vi vår, vår, vår militära styrka till att tvinga ut en fördelning av mat till de som behöver det. Och därmed så börjar matkrisen i Frankrike lösas. Och den här värnplikten att ställa upp alla franska män som soldater, det gör att Frankrike kan ställa upp en väldigt mycket större armé än någon annan. Hur kan man få fransosen att ställa upp på det här? Jo, det handlar just om att de har ju fått rättigheter för första gången egentligen alla som inte är adel eller präster, rättigheter som medborgare. Och då menar Robespierre och för den delen regeringen överlag att därmed finns också en skyldighet att försvara de här rättigheterna. Och det stod ju verkligen på spel här ifall de här rättigheterna inte försvarades, då skulle ju Frankrike ockuperas av främmande makt och vem vet vad som hände med de här rättigheterna då? Så folket ställer upp här och massa män går in i armén och så kan de franska arméerna vända på det här och slå tillbaka fienderna. Tänk vad bra gjort av Robespierre kan man tycka. Det är dock inte det enda som Robespierre gör utan han instiftar ju också någonting som blir känt som skräckväldet eller terrorn. Eh, han försöker upprätthålla sin maktposition och instiftar en hemlig polis som ska jaga alla revolutionens fiender. Eh, och Ganska snabbt så börjar det bli uppenbart för alla runt omkring honom att revolutionens fiender det är egentligen samma som Robespierres fiender. Alla som är emot honom löper liksom risken att stöta på den hemliga polisen och bli kastade i fängelse och bli avrättade. Det är här under skräckväldet som den här giljotinen blir så himla känd. Alltså ett modernt upplysningstida avrättningsinstrument. Som vi ser på den nedre bilden här. Som var till för att snabbt hugga huvudet av folk. Och sen kunde man ju placera de där huvudena på pålar om man ville, som på den högra bilden. Där Folk går runt med adelsmänns och adelskvinnors huvuden på pålar. massa människor blir avrättade i Frankrike under Robespierres tid. Uppskattningsvis cirka 40 000 avrättas i det här systemet. Det som avsluta det här det är att de som är runt omkring Robespierre de börjar förstå att det är bara en tidsfråga egentligen innan Robespierre kommer att avrättar oss också så det här är ingen bra grej utan de gör en sammansvärjning och Robespierre störtas 1794 och får sen eh, stiga upp på giljotinen och bli avrättad själv eh, och därefter så upphör de här massavrättningarna. Och mindre radikala ledaren Robespierre tar över. Han är en fortsatt omstridd person i historien. Å ena sidan så kan man peka på hur han faktiskt gjorde det som krävdes för att rädda den franska revolutionen. Å andra sidan så gjorde han det med väldigt brutala medel och blev helt maktgalen efter ganska kort tid totalt hänsynslös person upplevs han i alla fall så en fortsatt kontroversiell person i historien men här kan man säga att grunden i liksom franska revolutionen är genomförd man har gjort en första vända där man begränsade kungens makt och i samband med Robespierres skräckvälde så har Kungen avrättats och Frankrike har blivit en republik. Så franska revolutionen innebär att Frankrike går från ett kungligt envälde till en republik med en grundlag som byggde på mänskliga rättigheter. Det innebär också att det här medeltida ståndssamhället bryts upp och blir det man brukar kalla för ett klassamhälle. Ingen har särskilda rättigheter från födseln utan det beror mer på, i alla fall i teorin så ska det bero på hur väl man lyckas i samhället. Och här blir ju då den här borgarklassen tydligt dominerande i det nya franska samhället. Och det här är ju det man brukar lyfta fram som att det här är ju liksom det revolutionära med den franska revolutionen. Men eh, vi bör också påpeka baksidan av det här. Eh, Frankrike blir väldigt instabilt med kast mellan olika eh, härskare och ledare. Det är först en konstitutionell monarki och sen så blir det en republik republik eller med Robespierre som diktator och sen en republik utan Robespierre som diktator och så. Det blir krig i hela Västeuropa och som sagt Robespierres skräckvälde är svårt att försvara på något sätt. Det är en sån sak som även i samtiden folk förskräcktes över vad Robespierre var beredd att göra. Och det här är ju någonting då som kommer i, i en följande presentation. Att det här banar väg för en ny typ av ledare. Den populära diktatorn. Robespierre var ju diktator men inte direkt populär någonsin. Mer än någonting som uppfattades som en nödvändighet. Men Napoleon däremot. Napoleon Bonaparte. Han är en mer. Mer av en diktator som jobbar väldigt medvetet med att göra sig populär hos det egna folket. Men honom tar vi upp i en annan presentation. Tack för att du har lyssnat.